Välkomna till Rentkel, mitt namn är David Ljungqvist. Om ni någon gång har haft en kund som känner att de vill färga det gråa håret, täcka det gråa håret, men det är lite för stort commitment att göra en traditionell färg, då har vi någonting fantastiskt. Och det är Rentkel Bruce Colocamo. Colocamo kommer leverera en ammoniakfri formula som inte fadar rött, som kommer ge mjuk infärgning och ge perfekt kamouflage till det gråa. Det finns ju två ljusetlägen och det är light och medium. Det vill säga vi har någonting för en 7a och ljusare, det är light. Eller medium som är för en 6a eller mörkare. Sättet vi jobbar med om den blir närmare en 7a eller en 9a till exempel med light kommer vara att vi anpassar verkningstiden. Verkningstiden är 5 för ljusare och 10 minuter för mörkare. Nyanserna vi har är både natural och ash. Natural är det valet vi tar till en mycket mer naturlig, nästan lite varmare känsla. Och där har vi en grå bas med grön och guld pigment i eller ton i. Ash från andra sidan kommer kännas mycket svalare. Där har vi en grå bas med blå och violett. Så oavsett vad det önskemålet är så har vi någonting där vi kan skräddarsy för kunderna. Vi jobbar med den här i en applikatorflaska eller skål och pensel. Och den blandas 1 plus 1 med Pro Oxide 3 eller då 10 volym. Så den är snabb, den är enkel, den är effektiv. Och den kommer föra in lite mer peppar i salt- och pepparblandningen på dina gråa kunder. Om du inte har testat den så kan vi starkt rekommendera att du gör det. Dina kunder kommer älska den, tror vi. Mitt namn är David Ljungqvist. Ha en bra dag.